Men hallå, nu är jag här igen och från nutiden för att presentera dåtiden. Jag har ju då varit pissdålig som vanligt på att klippa mina vloggar. Jag gör ett försök till att komma ikapp. Vi får se hur det går. Nu ska vi hoppa in i februari. Hur som helst, här har vi det. Jag har varit på Eko. Hello! Så, då är jag här igen. Kul! Jag vet helt ärligt inte vad jag har filmat och inte filmat. Och det är så här. Ja, det är ingen ordning. Överhuvudtaget. Men vi var på Eko idag. Och jag börjar komma in mer och mer. Börjar gilla den butiken lite mer för varje gång jag är där. Första gången var jag verkligen så besviken, det kommer ni ihåg. Men nu har jag liksom lärt känna butiken och känner så här. Vi vibar ganska bra. Den här gången var jag där med min kille, han hade inte varit där tidigare. Och jag köpte så oklara grejer. Alltså, vad har jag köpt? Jag ska berätta, vad har jag köpt? Aj, fuck Luna. Godis. Ja, lösgodis. Jag köpte Reese's Puff. Alltså, jag älskar mina flingor. Det, så är det. Och I'm intrigued. Alltså jag, det ser så jävla gott ut. Det ska bli jättekul att prova. Sen köpte jag även såna här som jag har börjat köpa där hela tiden. Två stycken. Och sen köpte jag även en Coca-Cola Cherry Vanilla. Låter gott. Jag köpte tre stycken snabbtest, covid-test. De kostade typ 30 kronor styck. Så att jag var så här, man kan lika gärna köpa hem några stycken. Så nu har jag 5 stycken här hemma. Vilket är bra, det är bra att ha. Jag köpte även 2 fynd. Fynd ska jag tala om för er. Den här. Vad är detta tänker ni? Jo, man lägger liksom 3 stycken assietter här. Jag ska se om mina assietter funkar. Eller om jag måste gå hit och köpa deras assietter. För de var typ så här 120 kronor styck. För små assietter. Så jag var så här. Jag tror jag provar mina först. Men den här jäken kostade 159 tror jag. Den hade kostat 199. Och jag tänker att jag ska spraya den här guld. Så har jag liksom rosa skötter. Och rosa och guld är ju typ den finaste kombinationen. Så det blir det nog. Jag tänkte antingen att jag skulle ha en guld eller vit. Men jag tror att det blir guld. Ja, och ett annat DIY-projekt. Ni vet att jag älskar mina DIY-projekt. En spegel. Den är skitfull egentligen. Och den här kostade 20 kronor. 20. 2 nolla. Alltså oj. Och det tänker jag, då kan man ju måla. Jag tänker guld och rosa. Och vitt. Så man kan måla liksom de här i olika färger. Och sen den här och det. Alltså oj. Man kanske till och med kan sätta stenar. Man kan sätta stenar runt här. Oh, I like. Men ja, så att. Den kostar 20 kronor. Jag har ingen aning om vad den kostar innan. Men det var den där jag köpte. Så ja. Jag ska till Stockholm imorgon. Det var någon som skulle göra något. Ytterligare en person som skulle göra ett skolprojekt. Oj. Och ska intervjua en strippa. Och den här gången var det typ radiointervju. Typ. Så att jag ska till Stockholm imorgon och göra det. Och sen ska jag hem igen. Och vi bestämde att vi skulle hänga på kvällen i alla fall. Jag och min kille. Så, ja. Jag älskar att göra hjärtans dag. Oj, oj, oj. Det är nästan min bästa högtid. Förutom min födelsedag. Men jag är så himla taggad på det. Supermysigt, ja. Good vibes over here nu. Okej, okay, tack. Men okej, okay, då ska jag ta och jag ska försöka hålla. Alltså jag är så fucking trött. Jag ska försöka hålla mig vaken typ till 11 kanske. Jag har inte ätit någon middag. Så att någon form av middag borde jag äta. Okej, okay, hur som helst. Vi kanske hörs imorgon då. När jag åker till Stockholm. Och sen är det dagen efter. Då är det alla hjärtans dag. Sådär, en ny dag. Nu åker vi till Stockholm. Det var så länge sedan jag var där. Jag är inte ledsen över att jag inte varit där på länge. Men alltså det är typ snöblandat regn. Här nu. På självaste alla hjärtans dag. Ja, men vi kan. Can work with that. Inga problem. I don't know if I'm okay.
I don't see the light of day. Looking up to higher ground, thinking that'll be your sweet escape. These days gotta schedule the romance. They say that love is a slow dance. A short bike ride to the crib, using no hands. Oh, did it feel like I'm floating? But I'm falling with both eyes closed when I let the world spin. Testing the water, she got my nerves tense. Back when I ain't even have a purpose, I was so eager to learn some things. Anxiety bring out the worst in me. Society paint me as enemy. My n***s making it by off that remedy. I'm more occasional, don't do it regularly. Bags under my eyes, weighing down heavily. Mama been worried, the devil allegedly. Deep in the plan, subconsciously wanted it since I was 10. I thought I was sharp on my scroll and my pen thinking dead. So mama found she did them ledge. She told me that's not who I am. But now these I put on for the fam. See you when I can. I'm surrounded by my... På kvällen på Elettans dag så var, kom en kille hit, vi bara hade det trevligt, kollade på tv, åt taco bar, alltså så mysigt. Och sen så gick det ett par dagar och jag ska på fotografering. Oh. Hej på er. Nu, alltså har jag fått ett blåmärke? Nej. Precis när jag startar kameran. Då ska de börja borra. Ja. Nej men alltså. Vad fan är det för dag? Onsdag. Är vi klara? Nej, det var vi inte. Jag ska försöka prata ändå. Hör ni mig? Nej men alltså, jag filmade ju senast i måndags. När jag var iväg till Stockholm på intervju. Jag vet inte ens om jag sa någonting om det. Jag vet inte. Det gick jättebra i alla fall. Och sen kom jag hem. Och jag och killen beställde taco bar. Och sen... sen bara typ chillade vi och kollade på tv resten av kvällen. Och igår så fixade jag mina fransar igen. Sen poddade jag med Frida och sen var tanken att jag skulle gymma. Men jag vet inte, efter att vi hade poddat, jag var så himla seg och trött. Så jag var såhär, jag tar en nap. På 3 timmar. Och sen låg jag bara och kollade på Euphoria tills typ 1 på natten. Ja, och sen så gick jag och la mig. Och nu är vi här. Men den här har, alltså den är helt borta. Den är liksom helt platt. Men den syns ändå i kameran. Den syns inte typ i spegeln. Det är jättekonstigt. Alltså jag kanske ser mer än vad ni gör nu, inser jag. Oj, alltså. Men herregud. Alltså okej, okay, jag har tagit fram min... alltså det får inte ens plats. Min strip och photoshoot låda. Jag ska på photoshoot idag. Väldigt spontant. Vi bestämde det i måndags. Så att jag har liksom inte hunnit förberett mig. Så jag har inte satt håret. Jag kommer bara typ platta och köra hårschampo. Jag har så mycket nya liksom outfits. Både till jobbet och så här, som fotografering. Det jag har valt är de trosorna. De trosorna är lite gulligare. Och ett par vanliga svarta. Jag ska inte ta med mig för mycket den här gången. De här skulle jag vilja ha faktiskt. Undrar om jag ska ta med mig det. Alltså det här känns så himla gjort. Gör inte. Alla har gjort det. Det känns så här, kom på något nytt, bitch. Så inga skoluniformer. Men, åh gud, den här, alltså, jag vet inte hur jag ska få ut den här, alltså, jag vet inte typ inte hur den fungerar, jag måste kolla på bilden. För jag fattar ingenting, förstår ni någonting? Ah, just det. Den här var ju snygg. Den kan vi ta med. Alltså, den här är så jävla gullig. Det är liksom ett par jeansshorts, men det är ju trosor. Och sen en sån här till. Alltså, den här skulle jag dock kunna ha typ till vardags. Men jag tror inte jag kommer ta med det. Det är specifikt jag letar. Ja, just det. Kroppsstrumpa i nät. Den tar vi. Den är så specifikt för photoshoot. Det här är min outfit jag ska på Reggae-festivalen. Oj, aj, vad ont det där gjorde och kollade på. Fy fan, jag ber om ursäkt. Aha.
Alltså jag borde verkligen rensa och sortera den här igen. Jag kanske ska göra en sån video innan jag börjar jobba. Om ni vill se. I don't know. Men snälla. Det är ändå så här 2022. Då borde jag komma på någon alltså apparat som låter mindre än en borr. Åh gud, inte. Alltså jag är så trött på alla alla strippkläder. Speciellt alla som jag liksom. Men alla har ju de här. Det är inget som är originellt längre. Gud, jag känner mig negativ. Jag är verkligen inte negativ idag. Det är bara. Jag mår så dåligt av borrande ljud. Varför har jag inga nya idéer? Ska jag nöja mig med det här? Jag typ gör det. Åh, det kommer bli jätteliten väska. Gud vad skönt. Men jag ska ha skorna också. Vilka skor passar till det där då? Jag har ett par vanliga svarta kanske. Vanliga svarta och... Jag tänkte inte ha några strumpor faktiskt. Den här gången. Men vad tycker ni? Vill ni se en... jag rensar, organiserar min fucking låda. Eller ska vi skita i det igen? Igen? Ska vi skita i det igen? Eller ska vi skita i det? Punkt. Åh, är det den här som luktar svett? Det vore inte konstigt alltså, den är så jävla varm. Nu ska jag få ner allting. Det är verkligen, jag får typ mosa ner allting. Det gick ju ganska bra. Den är lite ostadig, men... Okej, då har jag de här i alla fall att jobba med. Skor. Vi går och kollar på skorna. Nu har ju ni redan sett min så här skokollection. Men jag tänker typ de här. För att det är så här vanliga, enkla svarta. Oj. Oj. Sen då. De där kanske. För grejerna där, jag har använt dem på fotografering, jag har använt dem. Jag tror jag har använt dem. Ja, nej men vi tar dem här. Får vi se om jag använder dem eller inte. Det borde få plats i den här. Oj, nej men gud, Luna. Perfekt, då var jag klar med det. Nu ska jag ställa upp den här... Eller jag kanske ska vänta med det innan tills jag kommer hem och kan lägga ner grejerna i den igen. Annars kommer jag bara slänga upp dem där uppe. Det blir inte bra. Okej. Halv tre. Okej, det är 2 timmar kvar. Tills jag blir upphämtad. Men vad ska jag göra? Jo, jag kan... jag kan städa undan lite grann. You know. Fixa lite med typ disk och sånt skit. Jag ska fixa ihop en inflyttningspresent till på lördag. Jag vet precis vad jag ska fixa. Annars vet jag inte riktigt vad jag ska göra. Jag kan väl typ bara se hur det går. Jag måste fixa håret också, herregud. Så jag kan inte se ut så här. Men okej, då kanske vi hörs lite senare då. Jag har ingen aning om nu för tiden när jag filmar, så att... I'm stuck on a fabric, well, I bet I perish it. 140 acres, she wants the horse and the carriage. A porcelain and Porsche and the garbage. I talk to the mirror, I know that life's not the fairest. I lost my can, I can't pay off the bills with the blessing. Not sure I relate to the Reddit page. It's feeling like money is everything. Hallå! Oj, nu ser jag så där flintis ut igen. Jag lovar jag har hår. Alltså det är det här som får mig egentligen att vilja typ färga tillbaka till svart. För att då syns det i alla fall att jag har hår. Men jag trivs inte för det. Jätterandom. Varför blev jag prata om det? Hej gumman! Snuttan, har du legat och sovit hela dagen? Hur ofta har jag röda läppar? Typ aldrig. Jag ska ha lite ljus. Oj, vad gör jag nu? Så! Gud. Färdig med fotograferingen. Det gick så bra. Det var så himla roligt. Så att nu ska jag packa ner de här kläderna igen. Om jag får plats.
Vi vet inte. De här kan jag säga användes flitigt i nästan alla bilder. Den var slut. Nu ska jag se. Den ska jag lägga in där borta. Nej, Luna. Den. Om ni nu vill se de här bilderna så kommer de finnas på min Instagram. Eller typ de som går och lägger upp på Instagram kommer finnas på Instagram. Antingen min vanliga eller min spicy content Instagram. Ni vet vad jag menar. Gud vad jag ser som Miranda Sings just nu. sen de icke Instagram-vänliga bilderna kommer finnas på typ OnlyFans, Scandal Beauty, Cine Girls och så vidare och så vidare. You know the drill. Okej, får vi igen den här nu? Så ska jag få upp den här på hyllan igen. Men okej. Gud, när jag var där också så ringde min läkare. Finally! Alltså, jag har försökt få tag i honom i typ en och en halv månad. Nu fick jag tag på honom och han förlängde min sjukskrivning ytterligare en månad. Så förhoppningsvis kan jag börja i april. Börja jobba igen. Jag började jobba april förra året också. Men okej, då ska inte jag uttråka er mer. Eller tråka ut er mer heter det. Så, då har jag gjort klart mina fötter. Eller i alla fall tånaglarna. Jag ska fixa typ under och smörja in och sådär senare. Hej gumman. Du hörde direkt att jag startade kameran. Oh my god, du är så himla söt. Hallå? Åh gud, jag trodde hon hade frys fast. Men jag insåg att jag har ju inte ätit någonting idag. Så jag ska äta min kycklingsallad. Och kolla på Euphoria. Jag hade plockat fram nagelbordet också för min kund skulle komma imorgon. Men hennes dotter blev sjuk så jag får städa undan det här sen. Men ja. Skönt ändå, för då slipper jag gå upp tidigt imorgon. Ni vet ju att jag hatar att gå upp tidigt. Så, och då får jag liksom mer tid att... alltså imorgon är det inte typ handla, gymma, städa och sådana saker, ni vet. Men okej, nu ska jag ta och äta mat och titta på tv. Och sen från ingenstans är det mars. Alltså det... Åh gud, jag hoppar verkligen här. Men det blev 8 mars, internationella kvinnodagen. Och vi hade fackeltåg som vanligt. Och jag skrek i megafonen som vanligt. Det var kul som vanligt. Här har ni mig när jag skrek lite igen. En vecka och jag vloggade ingenting. Men här är jag tillbaka. Hej på er. Gud, nu var det länge sedan jag vloggade igen. Jag måste sluta säga att det var länge sedan jag vloggade. För att det är alltid länge sedan jag vloggade. Jag tänkte då i alla fall att jag ska dra till gymmet. Jag har varit vaken ett tag, men jag har legat i sängen. Jag har kollat på... Jag börjar kolla om på Orange is New Black. Alltså det är så skönt att man har en sån här serie som man vet allt som händer. Och man kan bara slå och kolla. Så det har jag gjort. Och nu tänkte jag att jag ska till gymmet. Jag tar mig en liten PVO. Jag ska ta en banan innan jag... Eller jag tar den på vägen dit. Det är sol. Och jag känner att jag mår bra. Jag hade så här nu på morgonen, alltså det var någon som ville diskutera med mig och hålla på Snapchat. Och jag var såhär, det värsta jag vet är folk som ska diskutera. Alltså varför ska man diskutera saker i skrift? Det blir aldrig bra. Man får aldrig fram det man egentligen liksom vill få fram. Och det är fett irriterande. Och det är så här, man blir bara missförstådd hela tiden. Så jag började med dagen med att vara fett irriterad. Men sen så bara fuck that person. Så men jag mår ganska bra. Även fast jag drömde så här konstiga grejer. Jag typ gräst också i drömmen. Men jag har liksom en lista på vad jag ska göra idag. Och första är att gå till gymmet. Sen ska jag också städa. Byta lakan. För jag ska filma en så här lägenhetstour på TikTok. Så följer ni inte mig på TikTok så följ mig. Jag
Jag har börjat lägga ut mer och mer grejer där nu. Det är ganska kul. Men jag hatar också TikTok samtidigt. Folk är så jävla taskiga på TikTok. Det är helt sjukt. Och det är liksom, det är för mycket barn på TikTok som inte borde vara där. Vad mer? Jag har alltid ett DIY-projekt som jag ska göra, som jag också tänkte filma till TikTok. För det är så här, det är för lite, så för kort för att vara typ en YouTube-video. Men jag har inte gett upp YouTube, jag lovar. Jag tycker fortfarande att YouTube är så mycket roligare än typ TikTok. Ni vet ju att jag gillar långa videos. Och det går ju inte med TikTok. Det är verkligen så här 3 minuter maxgräns. Men ja, så det är väl min lilla aptit. Jag tror det är typ så här 9 grader ute. Gud, jag måste ta på min klocka. Ah, det är 10 grader ute, alltså 10 plus grader. Åh, gud vad trevligt. Men okej. Jag ska dricka upp den här och sen drar vi till gymmet. I don't know what this is. Yeah. But I feel like it's real, baby. I don't wanna pretend, no. I just wanna come clear, wanna see you again. Så då var jag hemma igen. Och så jag fick tväront i ryggen. Alltså jag vet inte om jag gjorde något knas när jag tränade, men fan vad ont det gör. Och ni är sneda också. Jag var förbi ICA och handlade som alltid. Ska vi se. Jag köpte små tortilla, tacokrydda, rivenost, en gräddfil, en lime och 2 små förpackningar med nötfärs. Är det någon som vill gissa vad jag ska äta? Vad svårt! Men okej, okay. Det gick faktiskt jättebra på gymmet. Förutom att jag inte orkade mer än 10 minuter på crosstrainern. Jag brukar faktiskt försöka göra i alla fall 20 minuter. Men alltså, motion, alltså kondition heter det, förlåt. Det är typ det tråkigaste som finns. Alltså, och jag kan inte tänka mig något tråkigare att göra på gymmet. Det är verkligen så här. Jag undviker det till varje pris, men alltså man måste ju. Det är jättebra att ha någorlunda bra kondition. Men ja, det är för jäkla tråkigt. Så att nu är planen 1. Fixa middag. Och sen efter det tänker jag att jag städar mitt hem. För det behövs. Så att jag imorgon kan filma lägenhetstour till TikTok. Men det är liksom imorgon. Så att jag städar klart och byter lakan och liksom fixar fint idag. Så att det är klart till imorgon. För jag vill gärna filma när det är alltså ljust ute. Och det börjar typ, solen kommer gå ner snart liksom. Men så det är väl planen just nu. Och sen ska jag väl typ sätta mig och klippa lite. Lite vloggar. Ja, från typ januari. Men det är liksom planen, så att jag tar och börjar med middagen nu på en gång, tänker jag. I'll find a change, I'm too caught up in my way of thinking. I get by on me, no, I don't need nobody, yes. I was so naive, somehow I'm still all in on me, yeah, yeah. Way too many times I let the ball drop. Så, då var jag äntligen klar med maten. Brandlarmet gick också, och det är så jävla jobbigt eftersom jag har sån här övervakningssystem och då ska alltid prata med mig och jag tycker det är så jobbigt. Men det blev tacos. Jag hittade det här receptet på ICA. Det var svårt att göra. Men och sen en avokadosås och lite nachos. Så ska jag sätta mig och typ kolla på någonting och sen börja städa. För det här tog så lång tid. Och det var allt jag hade för den här gången. Jag vet att det blev lite kortare än vad det brukar vara. Det blev inte så här 50 minuter liksom. Men det kan ju vara skönt ibland att det är lite kortare videos. Men ja, då är vi igång igen. Så jag ska verkligen försöka klippa ihop allt annat nu också. Så att vi hinner se i alla fall sommaren i nutid. Så att tack för att ni kollade och
Och ni får se jättebra, så hörs vi i min nästa video. Hejdå!